Då hälsar jag er välkomna till en ny föreläsning i den här kursen serverbaserad webbprogrammering. Den här föreläsningen tänkte jag mest prata om vad vi kallar persistent data. Alltså egentligen hur vi kan spara data i våra webbapplikationer på ett mer beständigt sätt än att bara ha det så att säga i variabler och minne och sådana saker. Vi ska titta lite på databaser. Vad det finns för lite olika varianter och framförallt en vi ska jobba med i den här kursen då som heter MongoDB. Lite hur vi skriver kod mot den för att kunna koppla upp oss, kunna skapa data, fråga efter data, ta bort data och så vidare och så vidare. Så det är väl egentligen den stora delen i det här. Jag kommer prata om lite olika varianter av databaser. Den här kursen kommer inte på något sätt handla om databasteori eller liksom något större sammanhang kring det, utan ni som läser webbprogrammerare kommer ju läsa en kurs som heter databasteori lite längre fram där man kommer gå djupare in i de här koncepten. Men jag vill i alla fall ge en liten bild av det där. Men vi har väl egentligen vårt fokus på hur vi använder det i vår webbapplikation när vi programmerar mot det här. Vi kommer in på något som heter Mongoose också, som är egentligen ett bibliotek som hjälper oss att koppla upp oss mot vår databas och jobba mot den. Vi kommer också prata om någonting som, ja, egentligen hur vi hanterar sessioner på servern. Nämner det som session storage här, alltså hur vi kan på något sätt komma förbi det här att HTTP och webbservrar är som man säger stateless, att vi kan på något sätt skapa en session för en kanske en användare som loggar in så att vi kommer ihåg saker och ting som hör till den användaren. Så det kommer vi in lite på i slutet, men först tänkte jag faktiskt dröja kvar lite. Dels så ska vi väl repetera lite vad vi pratade om förra gången. Då var vi ju mer inne på och pratade rent allmänt om webbapplikationsarkitekturer, hur vi bör fundera lite att vi separerar upp kod och ja, separations of concern var väl egentligen den stora delen kring det här, och vi fick lite historik kring hur vi har tänkt kring arkitektur och vad det egentligen är. Vi var ju också inne på det här design patternet som vi kallar MVC. Model View Controller, och vi började väl egentligen titta lite på det som vi då kallar View och Controller. Vi hade vårt template för som egentligen renderade ut det man kallade vyn, mycket av det som användaren ser egentligen från vår webbapplikation. Controller som vi översatte lite till och handla om URL-mappning och routes, så vi kallade dem ju till och med routes, där vi då definierade hur vår applikation ska lyssna på olika URL:er och hur vi kopplar det till någon slags kod där vi kanske då hämtar någon typ av data. I det exemplet jag visade förra gången så hade vi ju bara sparat som i en liten variabel där vi hade en viss data, någon typ av array, men vi ska då i den här föreläsningen jobba vidare med det och titta på hur vi egentligen koppla vår kod till en databas på ett annat sätt. Jag var inne lite på template-motorer och sådana saker. Och en sak som jag egentligen skulle vilja ta upp lite mer och som jag inte riktigt hann om, men som jag bara vill på något sätt nämna i det här sammanhanget, är egentligen begreppen layouts och partials som har till hur vi renderar ut vyer. Layouts, När vi pratar om det så brukar ju, vi använder det ju som ett sätt att definiera hela vår HTML-sida, och sen så sköt vi in, beroende på de olika vyerna vi laddade in i olika lägen, så sköt vi in just den specifika HTML-koden. Så vi hade en struktur med doctype och header eller vad vi nu ville ha, och sen så i bodyn så sköt vi in just den HTML-koden som vi behövde för de olika vyerna som vi renderade upp utifrån hur vi anropade applikationen. Och det är ju det vi har layouts till, och när vi tittade på egentligen på hur vi satte upp den här vymotorn vi använde ju, eller template-motorn vi använde ju som exempel i alla fall, någonting som hette Handlebars. Det fanns ju mängder med andra sådana här template-motor man skulle kunna använda om man vill, men vi har valt att köra på det. Vad man gör när man sätter upp den var ju att man kunde sätta en, vad man kallar en default layout.
man sätter att den här typen av layout ska gälla i de andra, alla sammanhang när vi på något sätt inte nämner det. Och då hade man ju en mapp som låg under views/layouts, om man inte har ställt in det på något annat sätt. Där man har en fil som heter main.hbs i det här fallet. Vad man ska veta om det här dock är ju att vi kanske inte alltid bara vill ha en main layout, utan vi kanske vill alternera beroende på olika ställen i applikationen vi är. Vi kanske loggar in och hamnar i ett admin-grönsnitt och vill presentera en annan typ av layout som på något sätt gäller bara för admin, och vi kan då egentligen byta det här, och det kan vi slänga på när vi använder det här response.render. Dels så kan vi ju säga vilken vy vi vill ladda in, den specifika datan vi vill göra, men vi kan också tala om i en sån här options-objekt att vi vill använda en annan än den defaulta layouten. Och då gäller det ju att vi har skapat en sån och lagt den i layoutmappen, eller layouts som mappen heter. Och på så sätt så kan vi alternera det där i olika sammanhang. Så som sagt, jag visade ju bara ett exempel där vi liksom hade en default layout. Men ni kan ju vara medvetna om att man kan alternera det där beroende på olika saker man vill göra. En annan sak som vi inte riktigt hann ta upp heller var någonting som man kallar partial, som man också använder ganska mycket när man håller på med sina vyer och bygger upp egentligen hur outputen ska se ut. Och de kan vi väl tänka lite på som små delar i vår kod. Jag har skrivit att man kan kalla dem som widgets, vilket brukar vara ett litet ord. Man gör en liten ruta som man placerar in i sitt innehåll på olika sätt. Och den kan vi då bryta ut och placera i en egen fil som man oftast brukar kalla partials. Det skulle kunna vara att vi bryter ut saker som ska ligga i en header och lägger i en egen partial-fil för att kunna byta ut beroende på i olika sammanhang att vi vill ladda in de och de statiska resurserna, de och de CSS-filerna eller vad det nu kan vara. Footer brukar vara ett vanligt exempel som man också lägger ut i en partials, i en egen fil där man egentligen bara strukturerar hur foten ska se ut, och sen så läser man in den för de sidorna man vill presentera den. Man skulle kunna information man ger till användaren som man vill i vissa sammanhang, till exempel tänk ett fall att vi, jag tror jag har ett exempel som vi kan titta på senare, när man till exempel tar bort en post eller tar bort en resurs som vi har sparat någonstans. På något sätt så vill vi ju ge information till användaren att det har gått bra eller det har gått dåligt eller någonting sånt där, och ge något snyggt meddelande på något sätt i någon liten ruta eller någonting. Det skulle ju vara någonting man skulle kunna bygga in i en partial och bara presentera just vid de här tillfällena där, när man vill få ut den där informationen. Så det handlar egentligen om att bygga mindre delar i sin vykod som vi kan placera in på ett enkelt sätt i vår antingen main layout eller i kanske våra vyer beroende på de sammanhang vi vill ha det. Så egentligen här ser vi ett litet exempel på en inlänkning av en partial. Vi ser att vi använder handlebar med de här hakparenteserna, eller klammerparenteserna. Och vi använder ett större än tecken och sen ett namn, footer i det här fallet. Då kommer den automatiskt att gå in i mappen views, partials och leta efter en som heter footer.hbs och läsa in den HTML-koden helt enkelt. Så det är ett ganska bra sätt att kunna separera upp olika saker även i vyn, så att vi separerar koden även vad det gäller rent template-filer, handlebar-filer helt enkelt. Vi ska väl bara ett litet snabbt, som sagt, de här exemplen som jag visar, de kommer jag ju gå igenom liksom upp och ner här. Och det kommer ju finnas en länk till föreläsningen som där ni kan studera koden lite noggrant. Nu har jag egentligen hela exemplet är insprängt med saker som vi kommer gå igenom allt eftersom här. Men jag tänkte bara jag skulle visa den här
partials-delen. Och vi har ju, då är vi ju inne egentligen i views och hantera, och vi ser att vi har layout så här. Nu har jag bara min main layout, men den skulle jag ju kunna bygga på med fler då och anropa in när jag renderar ut olika saker. Men vi har en partials också. Jag har egentligen två, men vi koncentrerar oss på den som heter footer. Och den hamnade där nere av någon anledning. Och den ser helt enkelt ut så här. Det är någon slags hårtagg med en footertagg, och där har jag lite text och jag läser väl ut någon slags data här från någonting partials.sponsor.name eller någonting sånt där. Egentligen vad den gör, nu ska vi se, jag ska dra igång applikationen här också förresten. Egentligen vad den gör här är egentligen, vi ser det där i HR-taggen som gör den här radbrytningen, och det är någon slags text. Och den här som vi ska se, nu kan vi bara koncentrera oss på att den följer med mig i alla sidorna. Det är en footer som jag liksom vill baka in i alla mina olika vyer. Och hur jag har gjort det är egentligen att jag har då i min layout i det här fallet, men varför? Inkluderat den precis som jag visade på sliden där, vilket gör att den här main layouten, den kommer ju alltid laddas, och så laddade vi in vyinnehållet egentligen med den här bodyhistorien. Men jag kommer då också ladda in den här footer partialen i varje vy, och jag har helt enkelt separerat ut lite vykod på det här viset. Men som ni såg så hade den lite data inkluderad, och det skulle vi kunna göra precis som vi tittade på förra gången, att vi skickar med data i när vi renderar ut alla våra vyer som hör till den här partialen. Men i det här fallet så är det en partial som följer med mig i hela applikationen. Så jag har helt enkelt lagt det där i en, vad vi då pratade lite om förra gången också, som kallas en middleware. Nu får ni hoppa över lite kod, vi kommer till den alldeles strax. Men en middleware kunde vi ju använda och haka på varje request som kom in och göra någonting under tiden, och sen liksom använda den här next för att skicka vidare och lyssna på och skapa responset och sådant vidare. Och det gjorde vi ju i det här fallet med app.use för att tala om att alla requests som vi kom in här kan vi ta hand om. Och sen så hade vi en anonym funktion med tre stycken olika parametrar på det här viset. Och egentligen vad jag gör här är att jag använder någonting. Jag kollar om det finns någonting som heter response.locals som finns på det här responsobjektet vi får i Express. Vad man använder den till är att man egentligen deklarerar lokala variabler som vi sen vill använda ute i vyn helt enkelt. Så de kommer bara finnas i just den här requesten, men vi kommer åt dem ute i vyn på ett smidigt sätt. Och där kollar jag om den här partials inte finns, då skapar jag upp den. Och sen så tilldelar jag .sponsor och ett objekt med name då. Här skulle man ju kunna göra något dynamiskt, att man går på en snurra med olika sponsorer eller beroende vilken dag det är eller någonting sånt där va. Men vi har i alla fall möjlighet att läsa in någon slags data och skicka vidare till den här partialen. Det kan väl också vara, de här namnen har jag ju egentligen hittat på själv. Och det gör jag oftast när jag vill ha en partial och gör på det här sättet innan jag hamnar i någon typ av funktion i mina root-filer. Så att säga, så brukar jag vilja vad man kallar ge det ett slags namespace, så jag vet att den här datan just hör till partial vyer helt enkelt. Så jag slipper få någon namnkrock eller något dumt när jag börjar skicka vidare data till vyer från andra håll också. Så det är därför jag har den här namngivningen. När jag är färdig med det här så anropar jag då next och låter den här middleware-kedjan gå vidare, och den kollar jag, vad är det nu för URL användarna anropat, och går in i routen och vidare och gör vad man nu vill göra vidare i sin applikation.
Det här kan man ju göra naturligtvis på flera olika sätt, men det var mer för att visa just, vi kan bryta ut kod i partial, vi kan haka på data, vi kan använda middleware som är ett liksom pattern för att knyta på det på den här datan som vi skickar in i partialen. Och då använder jag ju partial.sponsor.name då, som är egentligen den egenskapen jag ville komma åt för att få det här. Så det är ett bra att känna till det där. Det finns, man kan göra ytterligare lite varianter. Jag tror boken tar upp ett litet sätt som man använder som påminner lite om andra template-motorer. Men partials är ju någonting som man bör känna till och fundera över när ni börjar bygga era applikationer. Vad kan jag bryta ut i en sån här partial som jag liksom behåller över flera request, eller som enklare separera upp min vykod helt enkelt. Så att vi tänker på separations of concern även i den delen så att säga i applikationen. Så det är någonting man bör känna till och bör fundera på när vi börjar närma oss andra examinationen också. Nå, det var ju inte det jag skulle prata om. Ja, jag hann ju inte riktigt med förra gången. Men egentligen vad vi fokuserar på idag är det vi kallar persistent data. Och som sagt, persistent, det brukar man på något sätt beskriva som beständigt över tid. I motsatt då kanske till dynamisk data, vilket kan vara lite vilseledande ibland när man pratar om det här, för på något sätt är det ju dynamisk data vi också jobbar med. Vi ändrar datan, den uppdateras, men egentligen om man ska ge det en definition, så data som vi på något sätt kan behålla kvar i vår applikation fast säg strömmen har gått så att säga. Så inget som vi har i RAM-inne eller i variabler eller sånt, för det försvinner ju om vi startar om servern och sånt, utan data som vi helt enkelt sparar på något sätt så att det överlever en serveromstart eller någonting. Och det handlar ju mycket om det som vi pratade förra gången om. Det här CRUD. Create, Read, Update, Delete. Som är någonting som vi oftast pratar om i webbapplikationssammanhang. Någonting som vi eftersträvar i våra applikationer. Och som ni också då ska implementera i er applikation i examination 2. Och idag så handlar det ju mer fokus på det här M:et i det här MVC-patternet då. Vi har tittat lite på vyer och controller, eller roots då för den delen. Men nu är det själva modellen, datasparandet, hanteringen av data egentligen. Även om vi kommer skriva vår kod som jobbar emot modellen i våra roots. Men det kommer vi till. Det första man funderar på när man har sin applikation då är väl kanske hur man ska spara data. Och alltså, i minnet, visst, det skulle man ju kunna göra. Vi har en node-instans igång och vi kan, som jag gjorde i förra gången i det exemplet, jag hade någon array med lite data. Va? Men det är ju inte riktigt persistent. Va? Startar vi om servern så kommer variablerna försvinna eller den datan försvinna. Och det är ju framförallt väldigt svårt att kanske jobba med beroende på hur mycket data och hur vi strukturerar det här. Men att jobba med och sortera och plocka ut och sådär, då måste vi jobba lite annorlunda med det där. Så det är väl egentligen inget sätt vi rekommenderar. Filsystemet kan vi jobba med. Det har ni testat på i laborationsuppgifter. Ni har fått spara filer och läsa från filer och sådär. Jobba med den här filesystem-modulen, den här core-modulen. Och det skulle väl kunna funka att vi helt enkelt har massa data och spara ner i en JSON-fil eller XML-fil eller någon typ av fil där vi sparar det där. Det kommer ju också bli ganska svårt att jobba med. Vi behöver skriva kod för att läsa upp filerna och läsa in data, sortera det eller vad vi nu vill göra om det. Kombinera olika data. Och det blir inte särskilt optimalt ur prestandasynpunkt heller. Så i en enklare applikation med lite data så visst, det skulle väl funka bra i många sammanhang. Men det ska vi inte göra i den här kursen, utan vi ska titta på lite andra sätt då. Ett tredje alternativ som är kanske lite sexigare än de två översta. Men det är väl det här som man kallar molntjänster eller cloud helt enkelt. Man sparar sin data i molnet, som är lite sådär luddigt, diffust begrepp.
Vad det egentligen jag pratade om, ett begrepp som vi kallar för BAS eller BAAS, Backend as a Service som det står för. Att vi på något sätt sparar data hos någon tjänst som vi helt enkelt bara anropar via URL:er på olika sätt. För att tala om att ja, men spara den här datan och så läser man upp den via nätverket helt enkelt när man behöver den. Och det finns lite varianter både om man håller på att skriva kod på backenden, alltså på serversidan. Det finns en tjänst som tillhandahåller en MongoDB-databas utan att man behöver sätta upp den själv då på sin egen maskin, utan man får en MongoDB-databas på tjänsten mongolab.com. Och sen så får man lite inloggningsuppgifter som man ska använda när man ansluter till den där, vilket skulle kunna funka alldeles utmärkt i den här kursen egentligen. Det finns också lite andra tjänster. Jag tror jag nämnde den här Firebase som en sån typ av tjänst som kan vara intressant för er att kolla upp och i alla fall vad den gör och vad den har för. Den har massa ytterligare funktionaliteter som server push och liknande websockets och sådana saker i sig också. Så det är mer ett litet tips kring det där. Men det ska inte vi hålla på med, utan vi ska titta lite på databas, eller det vi pratar med databas. Och det handlar ju om att det är ju egentligen någon slags mjukvara som kan hantera, spara och organisera data helt enkelt på vad det nu har för implementation av det där. Och det är dess uppgift. Och det är det en databas är bra på. Den är bättre på det än att vi hanterar det i filer eller hur vi nu väljer att hantera det där. Vi ska också komma ihåg att vi i många fall kommer väl kanske här använda någon typ av Vagrant-fil där vi har förinstallerat någon databas åt det som går igång och skapar och så. Vilket gör att både vår webbapplikation då och vår databasserver som vi kallar det kommer köra på samma maskin. Vilket kanske inte är jättevanligt när man går ut i produktion, utan då brukar man kanske ha webbapplikationen på en egen webbserver så att säga och databasservern för sig själv. Det tittade vi ju lite på förra gången när vi pratade arkitektur, att man försökte då separera upp i de här olika lagerna på något sätt. Men när man håller på att utveckla så funkar det alldeles utmärkt att köra det naturligtvis på samma maskin. Det är ju en mjukvara, en applikation egentligen som beter sig som en server, och det kan vi ju ha två stycken på samma fysiska maskin så att säga. En databas har oftast massa möjligheter, antingen via något API eller via något frågespråk på något sätt. Att för oss att kunna egentligen nästan koda emot den, ställa frågor mot databasen för att kunna hämta, filtrera ut, sortera, ställa olika typer av frågor med olika conditions, alltså olika parametrar, och egentligen forma precis den datan vi vill få ut ur databasen. Eller lägga till eller vad vi nu kan göra. Det finns mängder med olika varianter på det där. Som oftast en databas har mer eller mindre stöd då för att vi enklare ska kunna jobba mot den och programmera emot den. Vi kommer ju dock, som jag var inne på, använda det här Mongoose som vi kan se som ett litet bibliotek som hjälper till med det här att kommunicera med databasen för att kunna göra de här olika sakerna. Jag vill dock bara innan vi börjar traggla in oss i det här ge en liten vink om olika typer av databaser som finns. Som sagt, ni kommer förmodligen ha en kurs som handlar om databasteori där man går igenom det här på ett mycket djupare sätt. Men det kan i alla fall, när man börjar läsa lite om det här och olika typer av databaser som finns, så kan det vara intressant att känna till de här begreppen. Och vi skiljer väl oss lite egentligen, som jag var inne på, eller det kanske vi inte gör längre, men jag var lite inne på det första föreläsningen, att en klassisk sån här webbprogrammerings, serverprogrammeringskurs, så använder man en typ av databas som kallas relationsdatabas. Vilket oftast har varit liksom det klassiska sättet att hantera och spara data. Man brukar prata om en sån här RDBMS, Relational Database Management System.
eller systems, olika typer av vad man i dagligt tal kallar för relationsdatabaser. Och de mest kända kanske MySQL, SQL Server, PostgreSQL är väl varianter på sådana klassiska relationsdatabaser. De här ska man komma ihåg har funnits väldigt länge, används väldigt mycket. Det är en mogen teknik, man har hunnit göra mycket forskning kring det, man har testat det och man har byggt upp massor med vad man då kallar databasteorier kring hur de här relationsdatabaserna fungerar, vilket ger dem naturligtvis en styrka och att använda dem. Man vet liksom att som sagt det är en väl använd teknik som används i många sammanhang. De här relationsdatabaserna har oftast ett standardiserat frågespråk som vi kallar för SQL. Man skriver vad man säger SQL-frågor eller SQL-statement som på något sätt gör någonting med databasen. Om det handlar om att hämta ut data eller lägga in data eller någonting sånt där. Och när man pratar om relationsdatabaser så pratar man oftast om att data sparas i tabeller. Här ser vi liksom en bild hur vi skulle kunna tänka oss en enkel relationsdatabas som på något sätt hanterar användare. Den har ett namn, user. Man pratar om att en relationsdatabas har kolumner som egentligen då definierar, vi skulle kunna kalla det som egenskaper på något, att en user då har ett ID, ett first name, last name och ett username på ett sådant sätt. I de här kolumnerna så har vi har olika rader då som egentligen definierar en enskild användare i det här fallet. Så den här användaren heter Ada Lovelace och har ett username som det där. Och så bygger man egentligen på sin datastruktur enligt det här tänket då med tabeller, med kolumner och rader helt enkelt. På det här sättet. Och har man väl gjort det, byggt ihop sådana här tabeller, så kan man då använda det här SQL. Det här är en SQL-sats som talar om att hämta ut username, first name, last name från tabellen som heter user. Vilket då kommer rendera att vi egentligen plockar ut vad vi nu har i den här tabellen som hör till de här olika kolumnerna. Och det där är liksom frågespråket man då använder och som man hämtar ut. Sen finns det ju massa olika frågor eller vad vi ska säga, statement som kan skapa data, lägga till data, uppdatera data och sådana saker i det här SQL. Men så ser modellen ut för en relationsdatabas och ni kommer väl säkert stöta på det, kanske inom ganska snar framtid till och med. Jag vet inte riktigt hur du... Men ni kommer stöta på det och jobba med det här i andra kurser i alla fall. Relationsdatabas kallas det. Och det har ju egentligen fått sitt namn kring att man har massa av sådana här tabeller som har, vad man säger då, relationer till varandra. I det här fallet så försöker de här två tabellerna beskriva något slags system med användare som skickar meddelande till varandra eller någonting sånt där. Och vi ser ju den första då, den är ju precis som på förra sliden. Men sen så har vi en tabell som kallas message också som innehåller någon slags meddelande. Och det som är lite intressant är här att vi har någonting som vi kallar en främmande nyckel. Som är själva relationen mellan de här två tabellerna. Och vi ser att här är det någon typ av meddelande. Den har ett unikt ID och det säger någonting, hello i det här fallet. Och det är user ID 2 som säger det där. Och det kopplas ju då egentligen mot den där. Vilket gör att man får en relation mellan de här tabellerna. Och vi vet egentligen är att det är Tim Berners-Lee som säger hello i det här fallet, va. Nästa rad. En ny post i det här message. Någon som säger bye. Och det är Ada som inte var så pratglad med Tim just nu. Och på så sätt så har man då... binder man olika relationer på det här viset och kan på så sätt spara data. Och tittar man, det här kan man då definiera i en
en fråga också som binder ihop de här olika. Vi kanske bara är intresserade av att få ut first name, last name och meddelande som personen har sagt. Och då kan man, som man säger, joina de här olika tabellerna tack vare att man har byggt upp en sån här relation mellan de här olika ID-nycklarna på det här viset. Så vi kan hämta ut dem, tala om att det är de här två tabellerna vi vill jobba med. Och vi vill göra kopplingen där user-ID är lika med Messis user-ID. Och då kommer vi få ut Ada Lovelace, by och Tim Berners-Lee, hello i det här fallet. Och på så sätt så bygger man vidare mer komplext och komplext, bygger på olika saker och ting. Och hela teorin kring det här handlar i mångt och mycket om att vi ska försöka definiera verkligheten i sådana här tabeller. Vi ska verkligen undvika att vi sparar information på flera ställen, utan att vi, som man säger, man normaliserar i olika tabeller för att ha endast data på ett ställe. Och sen gör man relationer mellan de här olika tabellerna eller den datan vi sparar då. Och det här slutar ofta så här. Man har en ganska komplex situation som man ska försöka, vad man säger, modellera upp genom att skapa olika tabeller, genom att följa massa vad man kallar normaliseringsregler som ni säkert kommer få stifta bekantskapen med vad det gäller, och på något sätt att bryta ut och hitta de olika relationerna, att det finns olika typer av relationer, en till många relation, många till många relationer och så som beskrivs. Vilket gör att man kan få en ganska komplex bild som man sen ska sätta tänderna i och försöka programmera emot på något sätt. Och det där är liksom mycket som själva databasteorin handlar om kring det där. Vad det gäller liksom att modularisera upp sådana här, hur vi kan använda relationsdatabaser till det. Så det ger en liten bild av den typen av databaser vi inte ska jobba med i den här kursen. Men den är som sagt bra att känna till. Vad ni än kommer läsa om databaser så kommer ni stöta på det här begreppet. Och förhoppningsvis i alla fall komma ihåg att det handlar om tabeller. Vi har kolumner och rader. Och de här tabellerna har olika relationer emellan varandra. Som man kan ställa frågor emot dem. Men relationsdatabaser har alltid säger jag, men har ju funnits väldigt länge, välarbetat som jag sa, och fungerar väl strålande i de flesta fall. Dock så märkte man inom företag, speciellt inom större webbföretag, vi snackar Facebook, Twitter och sådana här som har oerhört mycket data man sparar och försöker hantera. De upptäckte väl mycket problem vad det gäller skalning av relationsdatabaser. Alltså hur kan vi på något sätt skapa flera olika sådana här databasservrar, få dem att fungera och på så sätt ta hand om större mängder data. Kunna hantera om en server går ner och kunna replikera och så. Det finns teori och teknik vad det gäller relationsdatabaser för det, men man tyckte inte riktigt att det här sättet uppfyllde de kraven. Utan man började jobba fram olika alternativa lösningar, olika andra teorier kring hur man kan spara data. Och i många fall så gjorde man vad man då kallar in-house solutions hos de här företagen. Man tittade på olika teorier kring hur man kunde använda det här. Och i slutändan har väl det där lett upp till någon slags samlingsnamn som vi egentligen då kallar för NoSQL-databaser. Vilket då inte betyder att det är, man liksom är skippar det här relation och SQL då som vi kände igen som det här frågespråket totalt. Utan man ska mer läsa ut en not only SQL. Man kan kombinera det där om man vill säkert i många fall. Vad man ska veta kring det här NoSQL, som egentligen jag tycker är ett ganska svårt begrepp, för det innehåller så mycket olika tekniker och mycket olika typer av databaser. Men i alla fall tre stycken varianter har jag tagit upp här som man kan höra talas om. Man har en som man kallar för Key Value Database, som är ett ytterst simpelt sätt att spara data, om vi säger i sitt grundutförande. Vi har egentligen bara en databas med key values. Det gör den att vi får inte de här komplexa delarna som kanske är en relationsdatabas, vilken gör den väldigt snabb, lätthanterad och
kanske alldeles utmärkt för till exempel hantera cachning eller enklare typer av data. Och de brukar då kallas för Key Value Database. Sen har man en variant som man kallar för Document Database, där man egentligen tänker istället för tabeller så tänker man i dokument, gärna i JSON-format eller någonting som man kallar BISON. Binary JSON står det för, som är ett, inte text utan ett benärt sätt att spara JSON-data som i slutändan när vi börjar programmera mot och så i JSON-format. Det är den typen av databas vi kommer jobba med, för det är den typen som den här MongoDB är, en dokumentdatabas helt enkelt. Det finns massor med fler olika varianter på det där. Jobbar man i större sammanhang, tänk social media där man har kanske olika nätverk, olika relationer på andra sätt, så brukar man prata om grafdatabaser som en kategori av det här också då, att man har data med olika relationer till varandra och man kan på enklare och effektivare sätt kunna spara sådana här relationer. Jag skulle kunna tänka mig att liksom tjänster som Facebook och sånt där sitter med avancerade grafdatabaser för att kunna analysera de stora datamängderna de har på ett annat sätt än vad man inte klarade av riktigt i den klassiska relationsdatabas. Delen då. Så som sagt, mycket handlar om att försöka lösa skalningsproblemen, kunna hantera mycket data, kunna, vad man säger, göra en horisontell skalning, att vi enkelt skulle kunna stoppa, istället för att köpa nya processorer och mer minne i den befintliga burken, så kan vi peta dit nya databasservrar som enkelt ska kunna hantera datat utan att vi på något sätt tappar bort något eller råkar skriva över något eller sådana saker. För oss kommer vi märka, eller ja, kanske inte ni eftersom ni inte kanske har jobbat så mycket med något annat, men har man jobbat med relationsdatabaser och sådana, så har man oftast en fas där man modellerar upp data, där man tänker mycket, man normaliserar upp den och funderar och sånt här. När det gäller och sättet vi kommer jobba med det, så kommer det vara betydligt enklare. Vi har massa data och vi sparar bara in det i ett dokument i databasen. Sen är det inte så mycket mer med det. Man kan naturligtvis hålla på med datamodellering även i NoSQL-databaser. Men jag tror inte att vi kommer beröra det speciellt mycket. Utan vi kommer enklare bara se databasen som liksom någonting som tar hand om lagringen, där vi kan lagra en massa data och sen ställa frågor mot den på ett effektivt och bra sätt. Jag vill också att ni ska ha med att alltså, NoSQL-databaser, det är ju väldigt trendigt. Så, de gamla relationsdatabaserna, det är bara för tråkmånsar och sådär. Så är det absolut inte. Beroende på kontext, beroende på typ av applikation man ska göra, så behöver man nog kunna hantera båda typer av databas och applikationer. Vilket är viktigt att ha med sig. Fördelen med NoSQL och i sammanhanget vi jobbar här i Node.js-server är att det är oerhört enkelt. Det är sparat i JSON-format. Vi behöver bara hämta ut det och kan hantera det i JavaScripten på ett ganska smidigt sätt. Vilket är ganska så trevligt kan man tycka. Så sammanfattning som sagt. Känn till att det finns två olika sorter. Relationsdatabaser. Moget, vältestat, mycket forskning gjord kring. Några saker som jag har skrivit, den här ACID transactions, handlar om transaktioner egentligen. Man har lagt mycket fokus på teorin kring en transaktion, menar man egentligen att vi gör någonting på databasen som kanske består av flera steg. Går någonting snett i steg 3 av 4, så gör vi en, vad man kallar en rollback. Vi rullar tillbaka så vi har en säkerhet att vi inte halvdant ändrar i databasen, om vi säger så. Man gör en transaktion, flera olika steg. Det där finns det jättemycket teorier kring och i olika sammanhang, och man brukar prata om de här ACID-reglerna eller teorin helt enkelt. Jag går inte in på det, utan jag lämnar det med varm hand över till den som nu kommer ha den här databasteorikursen, där jag antar man kommer in på det.
Men det är någonting som man har varit väldigt noga med när man pratar relationsdatabas. Alltså det här ska fungera på ett bra sätt, vilket gör dem kanske till bättre databaser när man jobbar med väldigt affärskritiska banksystem eller sådana saker, att man har en väldigt god grund att jobba där med. Normalisering pratade vi om, sättet att vi definierar upp våra olika tabeller och relationerna mellan dem, att det är, man går igenom olika, man har olika normaliseringsregler som man hela tiden analyserar sina sin data och sina tabeller ifrån och bygger upp de här krångliga modellerna som ni såg. Till skillnad då från NoSQL där man förordar mer enkelhet, man pratar mer om normalisering, alltså allt som har med normaliseringsreglerna i relationsdatabaser struntar vi in, utan vi skyfflar egentligen bara in data i databasen utan att tänka så mycket på om det råkar vara skrivet på flera ställen eller sånt där, utan det är ett mindre problem så länge det är enkelt och går snabbt och är skalbart på ett vettigt sätt. Och det är väl helt enkelt nackdelen, alltså man känner ju till de här olika ACID-teorierna, men man har helt enkelt valt att frångå vissa för att uppgradera möjligheten till prestanda och skalbarhet helt enkelt. Och enkelhet. Så som sagt, världen kommer bestå av båda varianter både nu och i framtiden. Så som webbprogrammerare lutar inte tillbaka bara genom det vi har gått igenom här i den här kursen med NoSQL, utan man bör även känna till relationsdatabaser och hur det fungerar sen. Så, lite allmänt om det där. Som sagt, vi ska jobba med en databas som heter MongoDB. Och det är en sån här dokumentdatabas kallar man det, av typen NoSQL då. Det som är så oerhört skönt med den här databasen, det är egentligen då att data sparas i någon typ av JSON-format, eller BSON då, ett binary JSON som man kallar. Vilket gör att det är, ställer vi frågor så får vi tillbaka JavaScript-objekt egentligen som vi kan jobba med. Gör ju vår kod oerhört enkelt. Skulle det visa sig att vi bygger vad man då kallar ett REST API, pratade vi lite om förra gången, istället för att rendera ut HTML-vyer så skickar vi bara tillbaka JSON till klienten, så fick klienten själv ta hand om det och presentera, som ni gjorde i Quizlabben till exempel. Då är det ju jättebra, för då får vi ut det från databasen och kan egentligen bara skicka ut det, vilket gör att vi kan ta emot massor med request, för vi har ganska lite latency på hanteringen av det, utan vi bara frågar databasen, får ut det och skickar tillbaka det helt enkelt. Namnet kan man ju tycka är lite lustigt, så det är i alla fall som svensk, men det kommer från homongos egentligen, vilket jag tror är grekiskt, det brukar alltid vara grekiskt, alla sådana där ord som betyder ju stor eller enorm, va? Man tänkte just kunna hantera stora datamängder på ett bra sätt. Den här varianten började väl utvecklas av ett företag som jag nu har glömt namnet på, men i alla fall tanken var att utveckla den här tjänsten i kombination med ett programmeringsspråk, lite någonting som man kallar egentligen platform as a service. Egentligen tänk att man skulle ha en service som där det ingick Node och Mongo och hela faderullan, hela paketet för att bygga olika typer av applikationer. Och det var ett företag som liksom hade det som en affärsidé och skulle utveckla en sån här platform as a service. Och som en del i det så började man utveckla den här MongoDB. Och det slutade man med i alla fall. Man insåg att den här produkten var ganska bra. Man släppte den fri för alla att använda och i open source licens helt enkelt, vilket den är idag, och utvecklingen fortsätter gå under open source, vilket gör den enkel för oss att använda utan några krångliga licenskrav, vilket vi ska veta att alla databashanterare inte har, utan man då får betala pengar för, även om det blir väl mer och mer sällsynt. I
relationsdatabaser så hade vi ju relationer mellan olika data på något sätt, att vi kunde ha, vi hade den här user och message och sådana saker. Det har man inte alls på samma sätt i en SQL-databas, men det finns lite varianter av det där, någonting som man kallar embedded dokument eller subdokument, och vi kan ha reference, att vi har referenser mellan olika dokument och sådär. Det kommer jag inte gå in på riktigt i den här föreläsningen, men jag har för avsikt att spela in en liten demovideo där vi kollar på sådana saker under veckan någon gång förhoppningsvis. Men det är ett litet, ja, ett litet liknande sätt när man vill separera upp data i olika dokument och hur vi jobbar med det. Vi kommer jobba i den här föreläsningen bara visa exempel på att ha ett dokument som vi hämtar ifrån hela tiden. Som sagt, för att kunna köra det här så behöver vi ju installera det här. Det var ju en typ av mjukvara, en applikation. Och det kan man ju få göra om man vill. Det är egentligen inga konstigheter att göra det om man vill installera det på sin lokala maskin. Jag tror till och med det finns en sån här klickfil. Installera, hej och hå. Vi kommer ha en Vagrant åt det där det egentligen finns. Dels finns det en MongoDB, en dokumentdatabas. Sen har vi nog lagt på en databas som heter Redis också, som är en key value. Vi får se om vi kommer återkomma till den och göra någonting med den. Men, den Vagranten finns, och när man kör igång den så kommer den installera och starta igång den. Och så finns databasservern där i maskinen. Och man behöver egentligen inte tänka speciellt mycket mer på det. Vill man naturligtvis så får man ju installera det själv, eller om man är intresserad av att testa den här cloud-lösningen så skulle väl det också kunna gå för sig, där man helt enkelt har databasen på det här mongolab.com. Jag kommer, nu står jag och lovar en massa demo jag ska spela in, men jag får väl stå för det sen. Jag tänkte jag skulle göra en liten demo kring Vagrant, hur man får igång den och hur man via terminalen kan prata lite med den här databasen, bara för att kunna kontrollera hur den har sparat saker och vad det finns för saker i den. Som är, kanske är lite utanför det här, men det kan vara bra att känna till. Det blir lagom med en paus här, va? För sen kan vi ju gå igenom. Ja, det blir ju perfekt. Tänkte efter pausen, vad kör vi, 10 minuter någonting? Det här Mungos som vi pratar om, alltså egentligen hur börjar vi koda mot databasen nu och hur ska vi fundera på det. Men vi tar 10 minuter rast så återkommer vi till det sen. Jaha, då var vi tillbaka. Härligt, härligt. Vi ska som sagt kolla lite mer kanske praktiskt på hur vi ska kunna använda det här och hur vi i vår kod ska kunna få ner data i den här databasen och läsa tillbaka den och lite sånt här. Det här skulle man kunna göra på flera olika sätt egentligen. På något sätt så behöver man ha, vad ska vi kalla det, någon slags drivrutin eller driver eller något slags kodbibliotek som hjälper oss kommunicera med databasen. I sin allra enklaste nivå finns det då vad vi kallar en low-level native driver, som egentligen är kanske till och med MongoDBs egna utgivna variant som hjälper oss att via Node-kod eller JavaScript-kod programmera mot den här databasen. Vill man testa på den där eller se hur den fungerar så har jag lagt upp URL:en där. Men den är ganska, som man säger, lågnivå, ganska ganska straightforward, bara ställa frågor, uppdatera och sådana saker. Men vi ska använda ett annat package eller en annan modul som vi då kallar Mongos. Som är precis som ett vanligt Node-package. Ni installerar det med npm install, namn och så vidare, va? För att få tillgång till det här biblioteket. Vad man brukar kalla det här är ett Object Document Mapper eller ODM, vilket på något sätt man brukar prata om att man mappar egentligen datadokumenten mot olika objekt eller modeller då som vi kommer använda. Vi har möjlighet att definiera någonting som vi kallar scheman eller schemas.
som egentligen ska definiera, ja men vad är det för typ av data som ska sparas? Vad ska det vara för datatyp på det? Ska det vara en sträng eller nummer? Eller till och med ange vissa valideringsregler att det här är, det ska vara ett nummer mellan 18 och 65 eller vad det nu skulle kunna vara för olika alternativ. Att vi har möjlighet att definiera upp vad man då säger, ett schema som man kan validera mot. När man sedan försöker spara datat så går den igenom de här reglerna vi har definierat och kastar ett fel om vi bryter emot den eller låter det passera. Så vi helt enkelt kan bygga upp egentligen objekt eller modeller kring saker som vi vill programmera. Vi har en situation, precis som vi hade tabeller i relationsdatabasen. Vi vill ha användare, en user-modell, eller vi vill ha to-do, kommer jag ju fortsätta med mitt exempel. Va? Det är en sån här modell, eller ett objekt skulle vi nästan kunna kalla det. Och med hjälp av det här Mungo så kan den liksom hjälpa oss att spara ner det här, läsa tillbaka det, och vi kan hantera det egentligen som JavaScript-objekt. Skapa nya genom att använda new och sådana saker som vi kommer se. Och som sagt, binda på viss validering kring det också så att vi inte sparar data som vi egentligen inte är korrekt data enligt vår affärslogik, enligt vårt sätt att vi tycker att den här applikationen ska fungera. Och så. Jag ska ge ett tips kring Mongoose. Jag kommer ju som sagt kanske bara visa de allra enklaste exemplen här. Men dokumentationen bör man nog ge sig på lite. Jag kommer länka i mångt och mycket i de här slidesen till de olika sakerna. Där man kan titta vad den anropen tar för extra parametrar. Hur man kan definiera sina frågor eller sitt sätt att kommunicera med databasen helt enkelt. Så det är ganska bra att kunna använda dokumentationen till den här mongoose.js och se till att man kontrollerar den. Boken tar inte heller upp de mest avancerade sakerna. Så som sagt, dokumentationen får ni vara beredda att dyka in lite i och läsa lite hur man gör vissa saker. Men jag ska i alla fall ge lite exempel på lite olika koncept. Det första vi behöver göra är ju på något sätt, okej, vi har en databasserver nu, en MongoDB-server som förhoppningsvis vi har fått igång via Vagrant eller på något annat sätt. Och på något sätt så behöver vår applikation göra en koppling till den, göra en connection som man säger. Och det behöver vi då göra via vår kod eller med hjälp av Mongoose på det här sättet. Så här ser ni lite exempel på viss Mongoose-kod som man bör köra när man egentligen startar upp sin applikation så att man får en anslutning till databasen så man kan börja jobba med den. Och ni ser ju, ni som har hängt med lite, att den här använder någon slags event emitter pattern. Va? Vi kan lyssna på lite olika event som sker. Vi har ett error event och vi har ett open event som egentligen triggas när vi försöker göra den här connectionen till databasen och talar om då om det har gått bra eller dåligt. Vilket kan vara ganska vettigt att implementera, speciellt när man är lite ny på det här, för att se om man kanske på något sätt misslyckas med den här uppkopplingen. Och själva connectionen, eller vad vi ska kalla det, när vi försöker ansluta till den här databasen, den sker genom ett anrop till funktionen connect. Och här brukar man då kasta med vad man kallar en anslutningssträng eller connection string på något sätt som egentligen då talar om hur den här anslutningen ska ske. I det här grundläggande exemplet så kör jag förmodligen på min Vagrant, så databasservern ligger och rullar bredvid egentligen hela Node-applikationen. Och då anropar jag den via MongoDB /localhost. Alltså egentligen som vi anropar en URL med HTTP, men vi har protokollet MongoDB, så kopplar vi upp oss helt enkelt via det. Och sen så anger jag vad vi kan kalla databasnamnet, alltså namnet som databasen heter som vi vill använda i vår applikation. Finns inte den där så skapade den åt oss, och det är egentligen bara att hitta på något bra databasnamn som beskriver egentligen vad det är för data. Och när den där körs så kommer ju den här Mongoose
att ge oss antingen fel då om någonting misslyckas, vi har stavat fel i URL:en eller databasservern är inte riktigt igång eller vad det nu kan vara. Eller förhoppningsvis ett rätt meddelande som är felstavat, men i alla fall. Något meddelande att det gått bra. Så det är ganska vettigt att implementera en sådan lyssnare. Och det här bör man ju då kanske göra när man drar igång servern helt enkelt. Så det är ju inte sådär jätte... Just det, jag har ju en sån fin grej. Krångligt. Nästa problem man funderar på lite, okej, vi har vår connection, fine. Nu ska vi ju börja då spara saker i vår databas. Och då måste vi ju först börja analysera, vad är det för typ av applikation vi ska göra? Vad har vi för olika objekt om vi säger det? Ska vi ha användare i vår datalager? Ja, men då kanske vi behöver någon slags user. Vad ska vi göra egentligen? Här kan vi ju se ett litet exempel kanske på en blogg. Applikation. Vi har en user, vi har blogg, vi kanske har flera sådana här bloggar i vår applikation möjlighet. En blogg kan ha flera poster, så vi har post som ett sånt här objekt. En post kan ha flera kommentarer och så vidare och så vidare. Att vi försöker på något sätt analysera hur applikationen ska vara och egentligen som ni har gjort tidigare, alltså definiera egna typer kan vi nästan säga, egendefinierade typer, att försöka analysera för att kunna separera upp det här i olika objekt som vi sen ska kunna jobba med. Så det är väl kanske det första man bör fundera, och utifrån de här olika objekten som vi då har analyserat, som vi har fått fram i vår situation, så ska vi försöka då skapa ett schema som är egentligen då definiera det här objektet, eller den här modellen skulle vi kunna kalla det också. Och det gör vi genom att någonstans i vår modellmapp borde det ju vara, för nu är vi ju inne och jobbar på modellen, så definierar vi en fil med något lämpligt namn där vi på något sätt definierar upp ett schema. I det här fallet så verkar det vara ett schema som ska beskriva någon typ av person. Så skapa det bara som en vanlig variabel där och instansiera ett mongoose.schema på det här viset. Och här kan jag bygga på ett objekt helt enkelt. Ja, men vad ska den här modellen ha för olika egenskaper? Jo, personen ska ha ett namn, om den lever eller inte. När själva den här, det var kanske ett dumt namn där, men när själva den här personen i vår databas skapades. Eller uppdaterades senast den datan kanske det ska vara. Ja, något fält som beskriver det i alla fall. Och en ålder på personen. Det skulle kunna vara data jag skulle vilja ha i min applikation och kunna definiera. Och då ser ni också att när man definierar de här så har jag också möjlighet att definiera vad ska det vara för datatyp. Så att jag kan få någon slags liksom validering att det går inte att spara ett... En textsträng där det ska vara nummer till exempel eller någonting sånt där. Att vi kan lägga någon nivå av datatyp som vi vill ska kunna sparas i det här. Så namn, det ska väl vara av typen string på något vis. En textsträng låter väl vettigt. Och vi kan också tala om att ja, men du får inte skapa en person utan att du ger den ett namn så att säga när vi sparar den i databasen. Och här ser ni ju att det är ju egentligen massa olika, dels typer och sen har vi någonting som heter require då, som är typer av olika valideringsregler eller olika flaggor vi kan sätta på de här olika egenskaperna. Och det finns betydligt fler än de här egentligen om man vill titta på det här ytterligare. Living, den talar vi bara om att det ska vara en boolean eftersom vi har inga andra och det kan man tilldela direkt, så behöver vi inte skapa något objekt direkt så. Updated ska vara en typ date, finns faktiskt som en typ då som är motsvarande ett JavaScript date. Och vi kan också på våra fält sätta ett vad man kallar ett default-värde. Alltså när den skapas så får den ett värde automatiskt. I det här fallet så använder vi funktionen som kommer anropas när det här skapat och som heter date.now. Så det är inget
Nej, det ska inte vara funktionsanrop. Det var det som var fel på min lösning. Jag hade, man kan tro att man ska göra sådär, för det är ju en funktion. Men man tilldelar den egentligen funktionen på det viset. Har jag fått fram det nu i alla fall. Ja, för gör du, sätter du ut funktionsanrop där, då borde den få datumet när applikationen läser precis in det här schemat första gången. Hörde du om dig? Ja. Ja, vad bra. Så det ska inte vara parenteser där, utan det är ju, den pekar ju på funktionen där, så den kommer. När vi, sen som vi ska se när vi ska skapa objektet där, så kommer den ta det, den tidpunkten då vi skapar objektet. Age ser vi typ en number, och här har vi lite goda grejer vi kan definiera mellan vilka värden det här numret ska vara. Skulle vi nu försöka spara en person som är 10 år då, så skulle vi få ett valideringsregel. Ett valideringsfel helt enkelt. Så ni ser, vi kan via det här Mongoose på något sätt definiera upp våra modeller, våra objekt, men även då ge vissa regler via det här schemat. Dels defaultvärden, dels vad det ska vara för datatyp, och sen även en mängd olika sådana här valideringsgrejer som vi kommer kunna använda när vi till exempel kommer försöka spara, så kommer det kastas en fel som vi kan ta hand om och vi kan få ett felmeddelande. Det finns också möjlighet att definiera vad det här felmeddelandet ska skriva ut och liksom sådana saker, så vi kan optimera det precis som vi vill ha det i vår applikation. Men det kan ni kolla upp lite ytterligare. Jag lägger länkar på den här presentationen. Presentationen finns ju på sidan för den här föreläsningen, så det är egentligen bara att följa dem om man är intresserad. Så där har vi egentligen definierat upp ett schema, och det är egentligen okej, nu återgår jag till min to-do applikation här, och där har jag identifierat att to-do, det är någonting jag vill ha som ett objekt som jag ska kunna jobba med på något sätt, och jag har satt lite olika grejer här på det här. Vad man sen gör egentligen är att man skapa en variabel och använda mongoose.model för att egentligen ta det här schemat och egentligen skapa en modell på något vis som vi sen egentligen då kan exportera ut. Egentligen så blir det där som om vi tänker en egen definierad typ. Vi kan köra new på den där när vi kör require på den. Om ni tänker klassiska constructor pattern som ni har jobbat med i tidigare kurser. Men i det här fallet då så använder vi Mongoose för att skapa det här objektet och kunna jobba det. Och vi har vårt schema då som egentligen är knutet till det. Så i slutet, nu är vi ju någonstans i vår applikation i mappen Models och något vettigt namn på den där stor bokstav tror jag använder där. Och liknande sätt, men vi egentligen definierar hur vårt objekt ska se ut på det där, och sen så exporterar vi ut det där. Så det är en ganska smidig grej, och då har vi egentligen en koppling till databaset. Vi kan skapa nya objekt med en new helt enkelt, och sen jobba vidare med kring det här. Så. Om vi ska börja. Okej, nu har vi då definierat upp vår modell i vår modellmapp så att säga, så den finns i färdig och vi kan börja jobba med den. Och den koden i en webbapplikation är det ju ganska vanligt att vi kanske kommer in via en URL och hamnar via root och i de filerna där vi liksom definierar vad som ska hända när vi har anropat något speciellt i applikationen. Och det första som vi kan titta på är egentligen, ja, men hur sparar vi i databasen? I det här fallet så använder jag min to-do, new to-do, jag sätter den här to-do-text, det är ju förmodligen någonting vi har fått in via ett formulär eller vad det nu kan vara i vår webbapplikation, så vi har någon slags data. Och jag sätter textvärdet, vi ska se, ja just det. Jag hade text och created that i den här modellen, så jag använder text. Skapa den med det värdet jag har fått in. Nu har jag inte gjort någon validering eller någonting på den, vilket man kanske ska göra.
Och Create That, den hade ju en default-värde så den kommer sättas till datumet. Eller tidsstämplen egentligen nu när den så småningom skapas. Så vi liksom definierar upp den, det objektet. Och sen så kör vi punkt save på den, vilket gör att vi helt enkelt kommunicerar med databasen och spara objektet på det där. Den här använder ett callback pattern. Mats, har jag gjort något fel? Det är svårt att bli instans. Ja, det ska det. Det där med att ändra namn mitt i alltihopa. Bra, Mats upptäckte. Den heter ju to-do-objekta. Det ska stå objekt här. Tack. Det är jag som har varit slavig. Det är ju samma. Det är ju på den det objektet vi har gjort där. Punkt save. Den använder ett callback pattern som ni kan allt om. Så vi får en anonym funktion med en error first variant. Nu är jag bara intresserad av errort här. Så skulle något gå åt skogen, vi kanske valideringen inte gick eller något annat, så tar vi hand om det felet, kolla om det existerar och gör någonting med det, vad det nu skulle kunna vara. Förslagsvis skicka ett meddelande till användaren som använder vår applikation eller vad det nu kan vara. Annars är vi glada och nöjda och gör vad vi vill göra i det fallet, en redirect. På det här sättet så har helt enkelt Mongoose hjälpt oss att ta och spara ner ett sånt här objekt i databasen. Så nu har vi en to-do där som vi kan börja läsa upp och ha en persistent lagring på den delen. Gillar man inte callback pattern så kan man läsa på lite. Save, returnera en promise också om man vill hellre jobba med det. I de här fallen kan jag nästan tycka att det är nästan enklare med callback, men det är jag det. Jag kommer väl på slidesen köra callback pattern på det mesta, tror jag. Då har vi sparat ner något. Det där vill vi ju läsa upp igen så att vi kan presentera det i vår applikation sen. Och då kan vi använda någonting som heter find, som vi egentligen kan använda dels för att hämta upp allt som finns sparat kring ett visst objekt. I det här fallet så heter modellklassen todo, va? Så todo.find. Den har jag ju fått göra en require på lite ovanför. Det såg vi inte här, men det kan man se i mitt exempel sen. Find använder man för att hitta olika typer av de här objekten, och vi kan definiera att jag vill bara hitta de som börjar med den här bokstaven eller de som har åldern som är över det här eller vad det nu kan vara. Och det är därför jag skickar med ett tomt objekt i början här. Jag tror man kan utelämna den. Jag glömde den en gång och då funkade det, men enligt dokumentationen så ska den vara med som ett tomt. Men den kan man använda för att liksom definiera, okej, jag vill att propertyn ska ha ett visst value. Jag vill bara hämta ut to-do som säger en viss sak eller vad det nu skulle kunna vara. Så att vi har möjlighet att använda find för att bara hämta upp bara de vi är intresserade av, helt enkelt. Och det där finns ganska mycket man kan göra. Det finns någonting som heter where där man kan ställa lite olika frågor och sätt för att egentligen specificera sin fråga för att bara hämta ut det vi vill ha. Hur som helst, i det här fallet skickar jag med tomt, vilket talar egentligen om ge mig allt. Alla de här typerna av objekt som vi har sparat, alla to-do som databasen har. Och den använder ett callback pattern på något sätt, tar hand om det och renderar ut vad vi nu vill. Och då har vi ju fått egentligen i det här fallet, har jag alla mina objekt som schyssta JavaScript-objekt här. Så jag kan ju egentligen bara skicka vidare dem till vyn och där presentera ut dem. Någonting som man ska vara medveten om då. Nu har jag skrivit console.log.data här. Och det sa jag egentligen inte innan. Men skulle man göra en console.log på den här så kommer ni se att visst, den kommer ju innehålla. Vad hade vi? Text och created that. Men den kommer också innehålla två egenskaper. En som heter underscore id. Som är ett unikt id som just det här specifika objekten, just den här to-do som jag har sparat får då, så att vi kan använda i vissa sammanhang.
till exempel när vi ska plocka bort den, då använder vi det här ID:t för att tala om att det är just den här. Så den skapas automatiskt, den behöver vi inte definiera när vi gör vårt schema, utan den finns alltid i en underscore ID. Och den kommer ni se om ni gör konsollogg på den där data, att den finns med så att säga. Sen väljer vi om vi vill presentera den ute i vyn eller inte. Men det kanske man kanske vill ha den till vissa sammanhang som vi ska titta på sen. Sen finns det ytterligare en variant som heter underscore V. Som jag tror står för version i alla fall. Som är någon slags versionsflagga för det här. Jag vet inte speciellt mer om det. Men man får med en sån i alla fall. Så man är medveten om att kör du konsollogg på den här datan som du har hämtat ut, så är det ett par extra fält som inte är definierade i det här schemat som du då har gjort, utan som MongoDB automatiskt lägger på det här. Så find kan vi ju använda då och egentligen läsa tillbaka antingen alla objekt eller sätta en specifik specificering vad vi vill. Som sagt, det finns lite fler varianter än find också, men de får ni hitta i dokumentationen. En liten sak bara kring det här. Okej då, nu var det ju ett väldigt enkelt objekt jag har här, en to-do med en, någon slags text och en created at historia. Oj. Ja, det syns. Och det är ju frågan ibland. Okej, ska jag ta hela det här objektet och skicka till vyn? Och sen så plockar vi vyn ut bara egentligen det vi är intresserade av. Och i många fall ja. Det kanske inte spelar någon större roll. Det är ett litet objekt och hålla på och hantera det och bara skicka ut viss data kan kännas onödigt. Boken håller inte riktigt med det i alla sammanhang, utan boken hävdar att man ska göra någon slags mapp. Bing av något slag, så du egentligen när du har plockat ut den här datan så ser ni att skapa en variabel som heter kontext. Och den här datan kör vi map igenom, som jag hoppas ni vet vad den gör. Den för varje to-do så returnerar den ett, egentligen texten, tar den bara och egentligen bara kopierar över. Created that likadant. Skapa en ny egenskap som inte heter underscore ID, utan jag plockar egentligen värdet underscore ID men ger den namnet ID. Så att jag egentligen paketerar det här objektet jag skickar ut till vyn innan jag egentligen skickar med det som andra parameter där. Det här kallas, jag tror han kallar det i boken för någon typ object mapping eller någonting sånt där, att man liksom på sätt. Och han hävdar då att ja visst, du kan använda här, för säg att du har det här datumet, det är ett ganska fult format nu, och hävdar att ja, men det där skulle man då kunna presentera och hantera och presentera snyggt och skicka ut i vyn. Medan vissa då kan hävda att nej, men det sköter vi i vyn istället, utan skicka ut det i rådata och sen beroende på hur vyn vill hantera det så presenterar vi det. Sen har han en annan del där det är, liksom, det är lätt att bara vara lat och du har ett stort dataobjekt med massor med olika grejer. Du använder bara några få delar och till och med vissa delar är information som egentligen inte ska ut till vyn eller ut till klienten på något vis, och det är lätt att råka få med dem då och råka presentera kanske någon typ av känslig data, vad det nu skulle kunna vara, till klienten. Varför då att man alltid bör liksom gå igenom det här dataobjektet och själv liksom strukturera upp det precis hur man vill. Mats och jag, vi pratade lite om det här innan, och visst, man skulle väl kunna köpa det resonemanget, men i många fall kanske det är så pass enkelt och så pass lite okej, vi får med ID:t och underscore och V historien ut i vyn, men det kanske vi kan köpa och skippa egentligen den här delen då i många fall. Medan kanske när man har lite större komplexare så kan det ändå vara bra att gå igenom det. I det här fallet så kanske jag inte vill att den ska heta underscore ID, utan jag vill ge den ett annat namn ut i vyn av någon anledning. Kanske när man bygger API:er och sådana saker så kanske man inte vill mappa exakt samma namn i datalagringen mot det som faktiskt skickas ut till klienterna. Så om ni tittar upp i boken så har han ett litet exempel på det här och använder den här datamap på något vis och konfigurerar dataobjektet som skickas till vyn helt enkelt. Så det kan man något att fundera på i alla fall.
Ja, då har vi sparat create, vi har läst read, update kom sen, här kommer delete i alla fall i den här CRUD-funktionaliteten. Och det är egentligen inte så mycket svårare än något annat. Man har ett tydligt anrop. Okej, vi har vår modell. Vi kan använda någonting som heter find one and remove. Där kan vi skicka in en condition. Och här skulle vi kunna använda då att vi vill hitta den med, som har ID som vi på något sätt matchar ihop på något vis. I det här fallet så läser vi det från requesten som användaren kommer in. Så användaren, när vi tittade på den här hur vi mappar URL så kunde vi ha liksom to do, delete och sen ett ID va. På så sätt så skulle vi kunna liksom veta vilken to do är det vi egentligen vill plocka bort här. Och plocka ut det där ID:t. Mongoose går in i databasen, hittar just den här to do:n som har det där ID och tar bort det. Går det bra så går det bra. Och vi gör någon redirect. Förmodligen så bör vi väl kunna skicka med något felmeddelande eller någonting sånt där till användaren. Vilket vi ska titta på i slutet av föreläsningen hur vi gör. Går det fel så hanterar vi det enligt vanligt callback pattern. Så ganska enkelt att hantera i stort sett. Update är lika enkelt och man blir lika glad när man hittar hur enkelt det är för att göra sådana här saker. Inte riktigt lika enkelt, men jag lämnar den godbiten till er själva att upptäcka hur man gör det. Så har man hela CRUD-funktionaliteten där. Vad jag inte har visat nu är ju vissa specifika anrop och grejer som ja, hur du definierar vissa find-frågor och lite valideringsregler och sånt där som man, men som sagt, man måste ändå träna på att läsa dokumentationen och där hittar ni lite mer information om det. Har du en fråga, Johan? Ja, jag hade en liten kommentar bara. Nu kanske jag missade det innan när jag satt och fixade det här. Om vi går tillbaka ett steg bara. Nämnde du hur ID:na är konstruerade och sådär i... För när vi såg ID:na i SQL-databasen så hade man ju någonting man kallade en uppräknad nyckel. Mm. Alltså man kan gissa nästa ID. Och så är ju inte fallet här, utan här är det ju ett genererat ID. Vi kommer titta på det alldeles strax när jag demar. Men det är inte precis som Johan sa, i relationsdatabasen så hade man vad man kallar en primärnyckel i vissa fall och en uppräkningsbar liksom 1, 2, 3 för varje ny post man skapar. Här är det mer en sifferkombination som inte är enkel att gissa sig till på något vis. Vi kommer se det när jag demar lite. Ja. Det är nästan som en som tajmat. Jaha, vad börjar vi här nu då? Först och främst så det här Cloud9 som jag använde, den här lilla webbläsartjänsten, var ju så snäll så den hade ju en MongoDB installerad, färdig och fix, så den behövde jag bara kicka igång. Så jag har egentligen en MongoDB databas här i den här virtuella miljön som körs. Så det är klart och färdigt. Nu är det mycket grejer här. Jag har valt att bryta ut det här i en liten helpermodul eller vad vi skulle kunna kalla det. Hela databas anslutningen på det där viset. Det kan man ju säkert göra på mängder av olika sätt. Nu ska vi se, vad hade vi den? Så den ligger, då har jag ju lagt den i libs för jag känner att det var liksom en modul som hjälper till lite och gör något. En liten helperfunktion och då passar den här libs-mappen bra tyckte jag. Där jag har gjort lite kod. Och det första jag börjar med är att läsa in någon typ av konfigureringsfil, vilket brukar vara ganska vettigt. Och då fick jag ju också en pedagogisk möjlighet att visa vad man kan lägga i config-mappen. Till exempel konfigurering till den här connection-strängen som man har, anslutningssträngen. Och eftersom i den här miljön när jag kör så körs båda maskinerna på samma dator, så jag kan använda localhost och sen, ja, nu heter den bara to-do-databasen här. Men det där är ju egentligen bara en
konfiguration för connection stringen. Och det där ska vi titta lite på sen när vi börjar. Nu kommer vi ju bara befinna oss i utvecklingsläge, developerläge. När vi går i produktion så kanske man vill ha en sträng för liksom produktionsservern, en för developerservern och sådana här saker. Och då kan man ta det här koncepten lite längre, men vi sparar det så länge. Men det kan vara vettigt att liksom sådana här konfigurationsgrejer, bryta ut och lägga det i någon sån typ av fil som man kan läsa in. Och det här är egentligen inga konstigheter, det är samma kod som ni såg. Men jag istället då använder den där connection stringen i det här fallet. Så när jag drar igång den här, nu var den igång, så har jag ju då en koll att den startar upp applikationen, precis som vi är vanligt. Nu skrev den ut connection stringarna, men ni ser att jag också får successfully connected to MongoDB, så att jag får en koll på att okej, databasen verkar lira, och samtidigt som jag startar igång applikationen så har vi då satt upp connectionen till den. Nu ska vi se hur ligger vi till tidsmässigt. Egentligen, vi skulle kunna köra applikationen för den är så vacker. Här ser vi ju på något sätt, vi kan koncentrera oss, egentligen så har jag implementerat hela den här CRUD-funktionaliteten på liknande, samma liknande kod som jag använder i slidesen. Men vi kan fokusera på den här remove-delen i alla fall. På något sätt så har jag ju to-do. Jag kan skapa nya to-do på det här sättet. Den gör sin postning till create. Ja, det var ju dumt med samma namn. Men ni ser att den skriver ut tidsstämplarna på det här viset. Vad det är. Nu har jag inte tagit och presenterat, det här var ju inte så snyggt presentation, ni ser den ligger en timme efter och det är så tids Greenwich time och allt vad det är nu. Det får man ju göra på något sätt, men det hann jag inte riktigt med i det här fallet, så den dunkar väl egentligen bara ut informationen som finns i databasen, va. Och egentligen, vi kan väl bara lite snabbt titta, modellen är som precis som slidesen, det är text och created at på det här viset. Inga konstigheter då. To do i min root som är lyssna på de olika URL:erna som kommer in. Så vi kan ta den här vanliga som går till to do. Det är ju egentligen den här URL:en på en get där. Så hoppar vi över det här med session först. Och här ser ni ju, det är ju egentligen samma jag använder, to do find. Jag säger att jag hämtar alla. Nu har jag en mapping på den här på liknande sätt som i sliden. Och i slutändan så renderar jag ut det där till vyn. Så jag har egentligen bara min modellanrop på det här sättet. Och den har jag ju gjort en require på här uppe så att jag läser in den där modellen och kan då jobba mot den. Och i vyn så presenterar jag de här egentligen. Men apropå det här med det här idet och sådana saker. Jag har alla mina olika grejer, så ser ni att jag har en liten länk till någonting som heter remove. Och när jag för pekan över den så ser ni egentligen inte riktigt. Men där ser man egentligen idet på resursen som är en lång hashad typ av sträng. Va? Så det är inte ett nummer som räknas upp allt eftersom utan den presenteras på det här viset. Och när jag klickar på den där, då kommer det ju göra en get, eller ja, en get till URL:en slash delete och sen med det här ID-numret som sista del på URL:en. Och då hamnar jag egentligen på en sida som ger mig något slags meddelande om jag vill ta bort det, att jag verkligen vill ta bort det här. Och då ser ni URL:en här uppe och ni ser på ID-numret att ja, hur det ser ut. Det är det jag egentligen har byggt upp den där URL:en på. Och sen när jag trycker på min knapp då kommer det skickas en post till to do delete med det här idet.
Jag har ett litet formulär här med en action till och jag har skrivit ut ID:t på det här viset och den kommer då posta. Och jag kommer hamna i en route som plockar botten helt enkelt. Så den koden är egentligen längst ner här. To-do/delete med ID:t. Jag lyssnar på get-funktionen. Den tar och renderar ut en vy som heter delete. Skickar med ID:t. Eller ett dataobjekt som då tar den här requestparams.id som egentligen är själva ID:t som är påkopplat på URL:en. Och den kommer ju hamna, ladda in den här. Och här är ju mitt formulär. Jag bygger ihop min action, delete med ID:t, method post. Och när användaren då har tryckt på det där så kommer det ske en post istället. Och jag kan där då använda find one and remove. Och på liknande sätt koppla in ID:t som kommer i parametern där. Och så hanterar det där på något speciellt sätt. Den här koden återkommer vi till. Det där är ett mönster man skulle kunna lösa det där på till exempel då för att kunna hantera det på ett sätt. Men som ni ser, koden med hjälp av MongoDB är ganska enkel. Har man väl bara definierat sina modeller så har man färdiga objekt att jobba med save och find och vad man nu vill göra på något vis. Och som sagt, man kan ta det ytterligare ett steg om man grottar ner sig lite i dokumentationen. 8 minuter kvar, jag hinner inte visa mer. Som sagt, koden kommer ju finnas tillgänglig så kan man studera och leka lite med den själv. Men det var en sak till som jag skulle vilja ta upp. Det här med sessioner. Det kommer ju bli ganska viktigt. Nu har vi inte gått igenom någonting med säkerhet och så än, utan det sparar jag till nästa föreläsning. En stor del där handlar ju om att hantera inloggning, användare och att vi inte kan komma åt en inloggares resurser och sånt där. Och när det gäller inloggning och sådana saker så har vi ju ett problem med någonting som att HTTP och webbservern är som man säger stateless. Att den inte kommer ihåg om en person egentligen är inloggad eller inte, om vi bara tittar på grundutförandet av HTTP. Och då har vi ju en möjlighet att skapa vad man då kallar sessioner i vår webbapplikation. Vi kan använda en så kallad sessionskaka som klienten skickar med. Den kan vi läsa av och identifiera den här klienten och hantera olika mängder av data som hör till just den här klienten som gör anropen. Om den är inloggad och vad den har för information till sig. Men för att kunna hantera det som vi då får återkomma till i nästa föreläsning så behöver vi ju förstå hur vi kan hantera sessioner överhuvudtaget i vår applikation och hur vi kan spara sessioner och egentligen låta Express ta hand om hur sessioner läses ut ur kakan och hanteras och sparas och sköts och ge oss ett smidigt sätt att kunna programmera mot det här. Så det handlar egentligen om att vi på något sätt ska skapa sessioner som vi måste kunna spara på servern och som på något sätt identifieras vid varje request när det kommer med en sån här sessionskaka och kunna hantera det. Och här har man ju lite problem också. Hur ska vi spara den här sessionen då? Ska vi använda vad man kallar in memory? Att servern har sparat egentligen på sitt RAM-minne, på sitt arbetsminne. Vilket är det defaulta läget som kommer vara när vi använder det här i Express. Problemet med det är ju lite att saker och ting, sessioner kanske man vill ha under en längre tid. Då skulle vi då starta om servern så skulle sessionen försvinna. Å andra sidan är de väldigt snabbt att läsa olika sessionsdata. Det skulle vara problem om vi skulle ha sessionen sparad över flera olika servrar. Att vi har flera olika applikationsservrar som körs för samma applikation. Och då är sessionen bara sparad i minnet på en av dem. Men nästa anrop kanske vi hamnar på en tredje server eller en fjärde server. Och då är det svårt att hålla koll på den där sessionen. Och som sagt, lite grejer. Dock funkar det alldeles utmärkt i
i utvecklingsläge och använda den här, och det är defaultläge, men kanske inte det man väljer när man sen går i produktion. Skulle man ha väldigt mycket användare eller request, så skulle som sagt lätt att det äter upp hela RAM-minnet så att säga, med att spara data också, så man är lite försiktig på det. Så oftast när man är i produktionsläge, så den här sessionsdatan då som kommer sparas, sparar vi i, ja, kanske i en sån här key value databas som vi pratade om. Som sagt, ni har fått med i Vagrant en som heter Redis som är sån, och den är ganska vanlig till att spara sånt här. Men vi skulle också kunna använda MongoDB för att spara den här sessionsdatan så att säga, som vi kan läsa upp när vi har identifierat sessionskakan. Sen kan det ju vara att vi helt enkelt struntar i att hantera sessionen på servern överhuvudtaget. Jobbar man med webb-API och sådana saker, så brukar man säga att sessionen ligger ute på klienten. Och det kan man lösa egentligen med att man sparar allting i cookien, all information, och krypterar den på något vis. Och låter klienten hela tiden skicka med den informationen i en cookie. Eller så finns det någonting som kan vara lite intressant att kolla upp, som heter JSON Web Token, som egentligen är ett sätt för en mer maximerad cookie på något vis att använda, som man kan jobba med JSON-format och sådana saker. Men vi ska inte gå in på det i den här klienten, utan vi håller, eller i den här klienten, i den här kursen, utan vi håller oss på servern helt enkelt, och ska titta på hur vi kan i Express smidigt kunna hantera den här sessionsdatan. Så här, smidigt. Det man använder är, tror det eller ej, en sån här middleware eller en liten package som vi drar ner. Och den heter Express Session. Den är egentligen utvecklad av de som utvecklar Express, om jag inte är helt fel ute. Den har väl kanske till och med tidigare versioner varit inbakad i hela Express-paketet. Men eftersom man använder det här middleware-patternet, så har man valt att liksom bryta ut den. Det är ju inte alla applikationer som vill ha en session på något vis. Så den måste man då installera för att kunna använda det här. I viss dokumentation så står det också att man ska använda någonting som heter Cookie Parser, som också är en sån här middleware som då kan hjälpa till och parsa den här cookien på något vis. Jag tror inte man ska behöva göra det i de senare versionerna av Express Session som hanterar det, utan den klarar det själv, så man behöver inte det. Men det kan man stöta på ibland när man läser lite om det här. Sättet som man gör när vi liksom vill ge vår server möjlighet att hantera sån här sessionsdata är att vi behöver inte hålla på liknande sätt som vi såg de här CRUD-funktionaliteterna, att själv spara ner det i databas och sånt där, utan det hjälper det här middlewaret till lite att hantera det här, och att kunna hantera att läsa upp cookien och kombinera det med vilken data och sådana saker. Och vi ska komma ihåg är att anger vi inga annat, så kommer den här var in-memory data, så det sparas i RAM-minnet alltså, vilket vi då kanske inte rekommenderar i produktionsläget, men till exempel examinationen eller laborationerna är det helt okej i det här fallet, utan det tittar vi lite senare på hur vi kan sätta upp det där annars. Vad man gör, det här är ju en middleware, så vi använder det här sättet som vi egentligen definierar en middleware. Vi lägger det här hanteringen liksom i kedjan i den här requesten som kommer in. Och det första man gör då är att egentligen definiera upp den här sessionen, eller den här Express Session, vad egentligen som ska gälla för det här. För det första så kommer det ju skapas en cookie av något slag som kommer vara på klienten när den här definieras. Och den har ni säkert stött på i någon skrapningssammanhang eller så. Och den kan vi ge ett namn. Den har ett defaultnamn, så du behöver inte göra det, men man brukar säga att man inte ska använda det här defaultnamnet, utan man ger den här kakan ett namn, och det är samma namn som liksom kommer finnas i klienten, som klienten kan se då. Den här cookien vill man också oftast ha signerad på något vis, eller krypterad, eller vad vi ska kalla det. Varför vi behöver en typ av secret, alltså någonting som bara servern känner till, ingenting som ska skickas ut till klienten. Och här ser ni, det här är någon hashad sträng. Den där kanske är vettig att spara en konfigurationsfil som man inte versionshanterar.
eftersom det där är då en hemlighet som servern behöver känna till, och skulle någon hitta den på GitHub och vi använder den i produktion så kan det nog hända saker. Vilket man oftast hittar sådana här saker, men ja, vi kommer med till det sen när vi tittar på den delen. Sen har vi två, jag tror båda de här, utelämnar man dem där så kommer man se i sin konsol ett litet meddelande att någonting är liksom fel. Eller hur ska jag säga, man får ett litet varning där. Och det är save uninitialized satt till false och resave satt till false har jag gjort i det här fallet. Som default så ser man många gånger att man sätter dem där till true, men jag tycker inte att man ska göra det. Vad den där save, den här första varianten sätter är att den här kommer ju egentligen köras för requesten vi gör in till servern. Och visade sig då att vi använder egentligen bara sessionen på vissa delar av vår applikation, så kommer den här, om den är satt i true, så kommer den ändå spara en kaka på klienten som klienten får satt direkt så att säga. Annars så kommer den spara först när vi har börjat jobba med sessionen och programmerat och liksom tilldelat olika värden i vad man då kallar sessionsvariabler. Så jag brukar välja att ha den som false. Och resave är samma sak. Modifierar man inte sessionsvariablerna som är bundna till den här kakan som kommer in så då behöver man inte spara om den. Är den true så kommer den automatiskt spara om den. Så de där två bör man alltid ha med när man kör de här olika delarna. Annars som sagt kommer ni nog få ett litet felmeddelande. Sen har vi ett fält för cookien, och det handlar egentligen mer om säkerhet, vilket vi kommer gå in lite senare. Man kan säga att den här cookien får bara skickas över HTTPS, det här säkrare protokollet. Vilket den gör med Secure True här. Skulle jag nu försöka gå och anropa applikationen utan HTTPS, då kommer den helt tyst och inte sätta någon sessionskaka överhuvudtaget på klienten, vilket kan vara lite förvirrande i många fall. HTTP only för att inte låta klienten koda och läsa upp kakan på något vis, har jag för mig den är satt i. Vi kommer gå igenom de här lite mer när vi tittar säkerheten. Och man kan sätta då hur länge den här kakan ska vara giltig så att säga. Så det där är liksom en konfiguration vi får göra när vi drar igång vår applikation för att tala om okej, nu har vi gett stöd för sessionshantering, att vi kan på något sätt behålla en state i en applikation. Vi kan se att ja, men den här klienten skickar med den här kakan, kan vi sätta massa variabler som hör just till den här klienten. Och det är just det som kallas sessionsvariabler. Och sen när vi börjar jobba med det här, okej, nu har vi definierat upp den här default in memory, så det sparas i RAM-minnet, så kan vi använda den här sessionen. Och till exempel, vi kommer in på något get här på assignment clue eller vad URL:en är. Och den här då egentligen, ur requestet så kan vi läsa ut sessionen. Den där kommer den här middlewaren hjälpa oss att ha parsat upp hela kakan och identifierat vilken klient det är som har gjort det anropet. Så att den här sessionen blir egentligen unik för just den klienten som just nu har anropat det här i det här fallet. Och i det här fallet så är det en enkel bara som egentligen kollar hur många gånger klienten har besökt den här sidan. Så den här koden räknar upp vad man då kallar en sessionsvariabel. Page views på det här sättet. Är den satt så att användaren har besökt sidan en gång, då räknas den upp en gång. Annars så sätts den till 1. Och den där kommer då vara unik, bunden till den här sessionskakan. Så för en enskild klient så kommer vi ju se en räknare som räknar upp varje gång. Öppnar upp ett nytt fönster och blir en ny klient i ett anonymt läge då. Om du är så här i kognito-läge till exempel och börjar anropa samma sida, så får du ju en ny räknare. För då har du ju inte samma cookie så att säga. Så sessionsvariablerna är liksom bundna till klienten och att vi då kan behålla en state och tala om. Och det här ska vi ju kunna utnyttja sen då när vi går vidare i nästa föreläsning och titta på hur vi gör en inloggning. Gör vi en inloggning så sätts det en kaka som är liksom bunden till
klienten och vi kan hålla reda på om klienten är inloggad eller inte och vilka rättigheter och så vidare och så vidare. Så det här är liksom sättet att komma förbi där stateless-delen och använda sessioner. Och som ni ser, tack vare det här middlewaret och Express JS så är det inte speciellt svårt. Det är konfigurationen man kan tänka sig lite för hur man gör, men vi kommer återvända lite till det när vi tittar på inloggning och säkerhet och sådana saker. Fan. Oj, nu svor jag mitt alltihopa. 5 minuter över. Vad säger vi om en demo på det då? Nej, usch, nu har jag lovat för mycket. Jag får spara den där. Flash medis. Ja, men det kan jag nog göra en demo på ganska snabbt. In memory sa vi var default. Vill ni nu redan nu testa på och sätta upp, inte använda det här utan testa på en mer produktionsmiljö, så finns det lite vanliga varianter. Dels sätta upp det för MongoDB och spara sessionsdatan i databasen så den liksom blir persistent. Boken använder ett som heter Session Mongos som jag tror inte har utvecklats på 2 år. Utan alla hänvisar till den här Connect Mongo istället. Eller om man vill använda Redis, den här key value databasen då, som är enklare. Så är man intresserad av det så kan man titta upp, följa den länken. Som sagt, nästa gång då kommer vi fokusera helt på webbsäkerhet, teori, mycket teori kring det där, både ur klient och server. Vanliga attacker, vad ska vi tänka på servern när vi behandlar data, inloggning, authentication, authorization, skillnader och sådana saker. Så nästa föreläsning handlar helt om det. Tack för idag.